Ta i mitten. Jaha, pojkar. Du är alltså fotbollsspelare? Jo, en. Jo. Klart vi ska vinna matchen, eller hur? Klart vi ska vinna! Speciellt med parkar, det är ju derby. Man vill ju vinna. Vi sätter en jättedefensiv. Världens äldsta inne trio. 86, 85, 84 år. Vi börjar dagen med en tyst minut. Vi måste spela utav dem. Nu kör vi, gubbar! Det är norr om norra polcirkeln. En förunderlig plats. Två byar, 8 mil mellan, slåss varje år om vem som är bäst. Gubbar som mött varandra i 70 år ska nu göra det en sista gång. Bra! Såja! Var du på den, Leffe? Va? När man träffar Parka Lombolo och Bor så börjar man nästan alltid prata om den här matchen. Hur är det med träningen? Får ni med den och den och den? Och hur är det med skadorna? Och till och med är det några spelare som har avlidit? Ja, jag spelar ytter, höger ytter. Tränar varje dag. Och jag håller igång och tränar mycket. Men ärlighetens namn måste jag vara ärlig. Jag hade hjärtinfarkt för en vecka sedan. Jag tror inte jag vågar gå ens och titta. För 5 år sedan på den här fotbollsplanen så fick jag göra ett äkta hat-trick. 3 mål mot Parka Lombolo. Det lever jag resten av livet på. Föreningen bildades då när jag spelade 1950. Jag var så liten. Akta, den där grabben springer mellan benen. Det här var inte så roligt att kolla. Gärna vill man kroppen håller. Allt kan hända, gubbar, nu! Nej! Helvete! Jag gjorde fel! Bra inhopp! Ja, jag tycker det var kul att vara med. Ja, hur känns det för dig, Rune, då? Det är fint att vara med. Joel vet inte att vi har varit en av de farligaste vingar som har funnits i denna. Nej, gå inte någonstans. Varför vill du inte vara bra? Rune, varför går du? Det är blå. Ja, blå boll.